Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. Vid Åsbovägen i Lilla Fristad norr om Borås står två nya hyresfastigheter där trä har huvudrollen. Byggherren Fristadbostäder har höga miljöambitioner. De valde trästomme för att minska klimatbelastningen och satte fokus på energianvändningen när de valde byggentreprenör. För att få lägga anbud hos oss så skulle man i den här LOU-upphandlingen som det handlade om då, så skulle man då inte bara lägga lägsta möjliga pris. Anbudskriteriet var 60 kWh per kvadratmeter år och sedan fick man bättre poäng ju lägre man hade då. Trots höga ambitioner på miljöområdet valde Fristadbostäder att inte certifiera sitt nybyggnadsprojekt. Beslutet var rent affärsmässigt. Efter att ha jämfört de olika certifieringarna i Sverige och tittat på vilka kostnader det skulle medföra så föll det helt enkelt på att det blev för dyrt. Jag skulle inte kunna ta ut högre hyra av våra hyresgäster bara för att husen var miljöcertifierade. Utan vi fick helt enkelt hoppa över det och ändå jobba mot samma mål. Lokala Fristad Bygg vann upphandlingen. De har arbetat med träbyggande sedan 2003 och är generalagent för österrikiska KLH. Projekteringen gjordes med hjälp av BIM och informationen skickades sedan till fabriken i Österrike. CLT-skivorna ritas ju i CAD och för in all information om håltagningar och fräsning och storlek. Och det skickas ju sedan direkt till en datorstyrd tillverkningsprocess. Så all information som vi ritar här hemma i Fristad hamnar i beredningshallen. Det industrialiserade träbyggandet har gett ett resultat som alla är nöjda med. Kjell-Ove Setsson är säker på att Fristadbostäder även i framtiden väljer trä till sina nybyggnadsprojekt. Och arkitekterna från Tengbom gläds åt den cederspånsklädda fasaden och det uppglasade trapphuset som flörtar med de gamla funkishusen som ligger intill.